Så, där, ja! Klipp 25 är antågande. Hjärtligt välkomna ska ni vara till den här lilla stunden med mig. Det har varit ett litet glapp här nu och för er som hänger med på bloggen ser att det har hänt lite grejer där. Så att det är ju anledningen för er som sitter där ute och undrar varför det inte händer någonting. Ja, livet, bloggen, sommaren, familjen. Ja, sånt där kommer ni märka sen när ni blir några år äldre och faktiskt skaffar er en familj. Nej, jag ska inte säga så. Taskigt. Förlåt, jag ber om ursäkt. 25 avsnittet, det betyder första avsnittet, första ordentliga avsnittet för säsong 3. Vi har redan börjat nosa på försäsongen och vi kollade lite på intagen och sådär förra gången. Men nu ska vi kicka igång den här säsongen. Det ska bli jätteroligt att se nyförvärven den här gången. Se lite vad de kan bidra med och göra för skillnad gentemot då förra året. Som för övrigt var en fantastisk säsong. Men nu har vi skaffat lite nytt folk. Bättre folk. Roterat bort liksom slasket. Om jag får använda uttrycket. Och som ni ser i grafiken framför er. Så har säsongsförväntningarna skruvats upp en smula. Vi låg ju inte riktigt där uppe va? Inför förra året. Utan vi låg väl mer i paritet med 2001-oddsarna där nere. Nu gör vi en fantastiskt bra säsong förra året och då har det helt enkelt skruvats upp. Så nu har vi förväntningarna att bli ett mittenlag kan man väl säga. Vi gör det så, luddar till det lite grann. Det är ju att nosa på Europaspelet igen. Och det är ju fantastiskt roligt, men vi får se. Ingenting är hugget i sten, ingenting är förskrivet på något vis. Utan det är liksom bara kavla upp, knyta på sig dojorna och göra jobbet. Och det ska vi göra den här säsongen tillsammans, jag och mina grabbar. Och hoppas ni hänger med på den resan, det kommer ni göra, det vet jag. Tittar vi på de andra två kolumnerna kan man säga som finns på den här skärmen så har vi övergångsaktiviteten och spel och hålla koll på. Tittar vi på spel och hålla koll på så har vi faktiskt två som nämns för vårat lag. Det är Rodrigo Bentancur, fantastiskt bra spelare, 105 miljoner. En mittfältare. Och sen har vi André Carrillo då, 380. Gått upp 10 miljoner sen vi köpte honom. Eller, vi fick ju han gratis men då var han värd 370 miljoner. Nu har han tickat upp 10 miljoner till. Vad roligt. En offensiv kraft på högerkanten. Och så övergångsaktiviteten då kan vi bara slänga ett öga på. Det är ingenting vi behöver lägga på minnet. Men det är kul att kika lite i alla fall. Vi kan väl se att till exempel Diego Roland som gjorde ett väldigt, väldigt bra jobb i Tottenham förra året. Han har gått till Real Madrid. Det är lite coolt. Vad har vi med? Jarmolenko. Vad roligt. Får vi möta honom i år. Han har gått från Dynamo Kiev till Manchester City för en halv fucking miljard. Sjuka värden. Annars. Din. Nej, ingenting egentligen. Vi stannar där. Jag tror det. Det är väl de två egentligen som är någon skitsamma. Vi stänger där. Bra, då ska vi titta på de inledande fyra matcherna för det här året. Håll i hatten, är ni med? Det startar väldigt, väldigt bra för oss. Ni såg det? Ja, vi skiter i det. Vi kollar på matchen med en gång. Är ni med? Bam. Ja. Ni såg förra klippet. Tittar vi på försäsongen. Det var ju en helt insane historia. Vi släpper inte in ett mål. Och vi i princip våldtar ju nästan varje lag vi ställer upp mot. Och så ska vi då in i ligaspelet. Mot Aston Villa. Aston Villa som har märkligt, jättemärkligt. Fyra träningsmatcher har de lyckats boka ihop inför den här säsongen. Och hatten av för den killen som har bokat. Han har gjort ett jättejobb och dessutom vi kan nästan titta på deras försäsong. Stade Lavoli, franskt lag, bortaplan 1-1. Grymt resultat. Sen spelar man mot Watford hemma i en hyllningsmatch till Agbon Lahore. Man torskar den 1-2. Och det är just Agbon Lahore som gör det målet. Sen slår man Ballymena i något skotskt lag om jag inte har fel. 3-0 ser ju bra ut. Och sen så spelar man mot Walsall i en träningsmatch på bortaplan 2-2. Trist.
riktigt, riktigt dålig försäsong. Och så kan man upp dem mot Sheffield Wednesday. Och de ligger ju på förhand på 14:e plats. Det är ju där de ska hamna, vilket de inte kommer göra. De hamnade på 13:e plats förra året och de kommer hamna längre ner i år, jag är helt säker. Vi har spelat mot Villa 2 gånger förra året givetvis. Och vi spelade Premier League och vi torskade båda två. Ni minns, vi kikade ju på det i sista klippet för förra säsongen. Så tittade vi på hur det har gått just mot vissa lag. Och Aston Villa var ett av de få lag vi faktiskt torskade båda matcherna. 0-1 och 0-2. Vi har gjort vår läxa den här gången. Vi ställer upp våra 4-1-4-1 som vanligt. De spelar 4-2-3-1. Och vi vinner 2-0. 8-6 i skott, vi tappar bollinnehavet. Det blir lite sådär, du vet, man myser runt lite för mycket. Det är mycket boll på mittplan. För vår del också, vi kom väldigt få, kom till väldigt få lägen. De stängde ganska bra, kan jag tycka. 1-0, Säklaff på straff i 46:e minuten. Strax efter paus då. Och Kåre gick lite in, gick för hårt åt in i boxen. Och domare Dowd hade inget annat att göra än att blåsa den straffen. 2-0 kontring. Tom Carroll, Clough, Korea ut på Robertson. Nyförvärvet på vänsterkanten. Och slutligen hittar bollen in till Wilshere som hittar ribba in. 2-0. Hej då! En bra match i mångt och mycket. Tittar vi på betygen nere till höger så... Ska inte klaga, så säger jag. Ska inte klaga, jag är nöjd med den matchen. Jag är jättenöjd. Och premiären är avklarad. Gött! 28 grader, lätt bris. Vi tar hem första 3 poängar inför nästan 41 000 åskådare. Så går vi upp då i match nummer 2 mot Manchester United. De vinner sin första match. Oh, galet bra. Jättebra genomförande. Man slår Southampton 5-1 premiären. Shit, som ligger då tvåa inför den här matchen. Ross Barkley in, 330 miljoner. Man har tagit in Murillo också, 270 miljoner. Så det har varit mycket rotation i truppen. Man har sålt Herrera till Juventus för 260 miljoner. Och man säljer äntligen. Ska det här vara vändningen då för Manchester United den här gången? Man säljer Fellaini till Monaco för 60 miljoner. Vad skönt. Det går ju inte att vinna med Fellaini. Nu är han borta, så nu kanske det kan bli annat ljud i skällan. Man kom 3 förra året, 73 poäng. Vi vinner 3-1 på hemmaplan förra året och torskar 2-1 borta. Så att det här är ju hemmamatchens favör, kanske man ska säga. 4-4, 1-1 ser ni att Manchester United ställer upp med. Och man ställer upp med Bastian Schweinsteiger och Wayne Rooney på innermittfältet. Här har vi våra chans. Och redan efter en kvart så är det 1-0. Säklaff igen. Lite mycket utanför Uniteds box. Korea trocklar in bollen till en inlöpande målskytt. Och De Gea i målet hade inte en chans att rädda den bollen. Andra struten för året. På lika många matcher för Säklaff. Fantastiskt bra start av året. 1-1. Replik tämligen omgången. Janosai, Mata och till slut till Harry Kane. Som tofflar in en riktig strumprullare. Försmädligt. Bakom Rajan i mål. Korea med hörna ut till Bentancourt. Tillbaka ut till Korea. Som hittar en fristående Carrillo som ger oss ledningen ånyo. Efter snyggt skott är borta. Det sker utan framgång idag. Helt 6-7 betyg och det fanns mycket att önska. Wayne Rooney, Bastian Schweinsteiger 6-6-6-4 betyg ut. 67-72 in med Phil Jones och Bernardo Silva. Nej. Kunde inte göra så mycket åt det. 14-9 skott. 60% bollinnehav för Sheffield Wednesday. Bam! Ytterligare en trea. 6 poäng nu på 2 matcher. Och vi går upp i den tredje matchen för säsongen. Crystal Palace. På bortaplan. Hade det ganska tufft mot Crystal Palace förra säsongen. Vi torskade 1-2. Shamak var trollgubben den matchen. Sen vänder vi lite på steken och vinner 2-0 hemma i en ganska tight match, kan jag tycka. Crystal Palace har startat uselt den här säsongen. 0-2 mot Liverpool, 1-1 mot ett svagt Southampton. Man kryssar mot Preston, Catania och Crew på försäsongen. Det är ju allt annat än bra. 5 spelare in, 156 miljoner betalt. Däribland Jamie Ward från Leicester, 70 miljoner. Han startar inte den här matchen. 1-0. Wilshere breddar ut bollen till Korea som drar på sig 2 man direkt.
Och frispelaren helt ren Robertson som ostört kan raka in inledningsmålet i borta förbi McCarthy i kassen. Gött. Står i halvtid. Sen strax efter paus 2-0. Robertson, Bentancur, ut på Sakai och till sist inte klaff 2-0. Vad är försvaret? Ja, 3-0. Inbytta Oviedo mackar över bollen till en tämligen fri Carrillo som gör sin gubbe och prickskjuter in 3-0 som också blir slutresultatet. Tittar vi då på deras uppställning, deras 5-3-2, så ser vi att vänsterbacken Robbie Brady 6-4. Jag tittar lite på de inledande matcherna och han har underpresterat tidigt och var där vi la vårt krut. Mycket av vårt spel hamnar ute på den kanten. Om vi kikar här på vårt rörelseschema så är det mycket spel på deras vänsterkant. Robert Brady fick han fick helt enkelt utstå väldigt, väldigt mycket och vi tog vara på våra chanser. André Carrillo kom därifrån, Zach Claff-inlägget kom därifrån och Andrew Robertson inledde, så att säga, det anfallet kom ju från vänsterkanten. Så att 3 raka vinster, 9 poäng totalt och så går vi upp då i sista matchen för det här klippet och den här månaden. Ligger på 3:e plats i ligan så att vi har ju fått en smakstart onekligen. Stoke, 10:e plats. Startar med Watford 0-1. Liverpool 1-3 och sen slår man svagt Southampton med 3-1 inför den här matchen. Marginella vinster mot mediokra lag på försäsongen är ju ett understatement. De slår ut League 1-laget Port Vale med 1-0 i Capital One Cup i andra omgången. Vi har ju inte kommit in dit riktigt. Som ni ser så ställer vi upp med en 4-3-3. Det blir Lucas Jaus sista match med klubben. Tillsammans med Sivkovic och Correa så bildar de vad som skulle bli en armada av anfallsvåg efter anfallsvåg. Men gissar att Jao hade tankarna på annat. Den här matchen 6-6. Utbytt med dryga kvarten kvar. 4 skott av 17 på mål från vår sida duger inte. Stoke spelar vår favorituppställning 4-1-4-1. Stänger ganska bra. Mycket skott utifrån. Mycket skott som blockeras i mångt och mycket. 53% boll. Okej, vi är nöjda. Vi släpper inte in någon boll. Tittar vi här så på hela den här säsongen så har vi bara släppt in en boll. Och det var den där toffelstrumprullaren från Harry Kane. Lite oturligt. Men jag tar det. Jag tar det. Vi tittar på tabellen. So far. Efter 4 omgångar ligger vi på 4:e plats. Det är inte Niva-nivån. 4 poäng på 4 matcher. Nu har vi 10 poäng istället. Obesegrade so far. Arsenal-Liverpool. 4 raka. Tottenham har startat starkt. 3-1-0 precis som vi. Och sen har vi ju Manchester City hack i häls. Chelsea, en vinst på 4. Katastrof. Manchester United, en vinst på 4. Katastrof. Och mitt favoritlag, Southampton, som går så bra och har chans på Europaspel och verkliga livet, har inte ens fått ihop 3 poäng. Inte ens 3 poäng på 4 matcher. Skitdåligt. Kom igen nu, grabbar. Kämpa, kämpa, kämpa. Sen ser ni att vi har lottats i Europa League. Gruppen har kommit nu och vi kan väl titta på dem. Schalke, Klubb Brugge, FC Köpenhamn, Tel Aviv första, Dynamo Kiev, Lyon, Dynamo Zagreb, är det? Kanske lite svårt att... Och sen Legia Warszawa i grupp B, Valencia, Viktoria Plesen, Austria Wien och Rijeka. Med modifikation på uttalet i grupp C, Dnipro, Trabzonspor, Stuttgart, Estoril, Ide, Galatasaray, Borussia Mönchengladbach, Dynamo Moskva och Sion i E. Roma, Sporting, Real Sociedad, Ingolstadt. Kul för tyskarna där. I grupp F, Milan, AZ, Maribor, Standard i grupp G, Manchester City, PSV, Lille och Zürich i H. Athletic, Wolfsburg, Swansea, Krasnodar. Det är ju inte en heller lätt grupp I. Och sen J, PSG, Besiktas, Spartak Moskva, Feyenoord. Det är... Ja, det är inte någon lätt grupp. Napoli, Braga, Ludogorets och Lech Poznan i fjärde i grupp K. Och så i våran sista då. Basel, Celtic, Bate och Sheffield Wednesday. Kom igen. Jag säger så här. Vi har fan med chansen där alltså. Det är inga lätta motståndare, ska vi inte säga. Men med tanke på förra årets framgång i ligan. Med nyförvärven inför det här året. Starten på året, you name it. Jag säger så här, vi kan kolla på. Jag säger att vi har goda chanser. Nästa klipp då, som blir september månad,
som innehåller 6 matcher. Då kommer vi ju inleda Europaspelet och Capital One. Vi ska spela mot Bode Beit på bortaplan och vi ska spela mot Celtic på hemmaplan. Och så Capital One då 3 gånger mot Leyton Orient som ska vara... Vi ska bara traska förbi där. Nå 4:e omgången i styrelsens förväntningar och vi går in 3:e omgången. Så att vi ska väl bara vinna den matchen mot Leyton Orient så har vi klarat styrelsens förväntningar. Det är ju inte min målsättning. Jag säger så för att ni ska förstå liksom rimligheten. Man vill liksom inte underprestera, så säger vi. FA-cupen går vi in i efter nyår. Så den är inte lottad. Nej, men det är väl bra. Skitbra. Då ska vi titta på övergångarna då. Vi har 2 stycken övergångar att nämna. Den första är Lucas Jau då till Borussia Mönchengladbach för 70 miljoner. Har inte kommit igång och spelat än för sin nya arbetsgivare. Gått ner 10 miljoner i värde. Nu undrar ni kanske så här, varför har du sålt honom? Han är skitung, han är bra, han är stark som fan, han har bra värden i avslut. Han har avgjort många matcher förra året. Han är, ja, han är the shit. Ja, ni vet hur det är. Det börjar ryckas lite i spelare och när man då tackar ner och tycker så här, men den här killen vill jag behålla liksom. Och då kommer spelarna och så blir det en massa meck och så slutar alltid med att det blir liksom en sur spelare. Eller så har man hela omklädningsrummet emot sig. Jag valde att eliminera båda de två. Kanske en pusselbit för tidigt. Men jag väljer att släppa honom. Vi har ju Sivkovic in som vi sa förra avsnittet och jag har en god känning på att han kommer leverera. Vi kommer med all sannolikhet köpa loss honom och vi har Saklaff redan inne. Nej, jag vill ge den här killen en chans till något bättre. Eller bättre, ja, ni förstår vad jag menar. Så vi säljer dem till Tyskland, Ungern och så håller vi tummarna. Lycka till Lukas, det ska bli jätteroligt att få se hur du förvaltar den här chansen. Så säger vi. Vi säger inte mer så. Sen har vi tagit in, och just det, och så då, förutom då Sivkovic och Saklaff så har vi tagit in en ny anfallare. Jag kunde inte låta bli. Donis Avdijaj från Schalke, 21 miljoner. Kan spela på flera positioner, jag älskar det. En spelare som har lite mångfald. Nuvarande förmåga 3,5 så det är bättre än Lucas Jau. En potentiell förmåga på 4 bättre än Lucas Jau. Och han är faktiskt några år yngre. Vad roligt. 77,5 miljoner är han värd efter det köpet. Så plus 50 miljoner in. Och han har spelat. Schalke köper honom från Osnabrück gratis. Sen har han varit på utlån både här och där. Sist var han i Hannover 96 i Bundesliga. 28 matcher, 9 poäng, 6,68. Det ska vi kunna göra en ändring på. Han har ju redan gjort ett inhopp och det var i den här sista matchen mot Stoke. Sista kvarten. Jag flaggade inte på det i den matchgenomgången. Men han kom in där. Gjorde väl varken från eller till. Det blev som det blev. Så att vi fyller på med intaget med ytterligare en person. Vad roligt. Så. Bam. Då ser det ut så här. I sin helhet. Det här är grabbarna grus som ska göra the shit den här säsongen. Vi gick igenom det förra klippet och jag är nöjd. Jag tittar på det igen för att det var ett tag sedan vi faktiskt satt där. Det är några dagar sedan, det känns som en evighet, men det är några dagar sedan. Vi klickar in målen, målen. Bam. Så, det brukar vara någon slags riktlinje för det är klart, en vänsterback gör inte så mycket poäng kanske, eller en mittback men kan fortfarande ha bra snitt, ni vet vad jag menar. 3 mål, 3 matcher, Saklaff. Gött, bra inledning på året. Och sen har vi André Carillo, 2 plus 1 på 3. Så 1,0 i snitt, jättefint. Och sen har vi 3 assist av Angel Correa på 4 matcher. Vad roligt, jag är så nöjd. Snitten är ju fantastiska. Rajkovic 6,97. Svårt att få upp snittet på en keeper. Sivkovic. En start, 6,80. Vi får se lite vad det landar i slutändan. Och ett gäng med spelare som inte har spelat än. Så får vi se lite hur vi trollar med knäna och vad vi ska göra. Så. Bra. Woohoo! Fan vad glad jag är. Gött. 5,71 på kontot. Miljoner, 5,71 på kontot. Och ungdomsfaciliteterna håller på. Fullbordade den 1 november så det är ju ett tag dit. Vi ska inte hålla på och gegga i det för mycket. Nu har vi passerat 20 minuter. Ish.
beroende lite på hur mycket jag klipper bort, hur mycket stön och konstigheter som jag klipper bort. Men ska vi stanna där? Typ. Det är väl inte så jävla mycket mer att säga. Vi har fått en kalasstart. Kan inte snacka heller. Kalasstart på säsongen. FIFA. Och sen har vi en tämligt skön månad kan jag tycka. Vi ska ta revansch på Derby. Sen har vi Europa spelat 2 matcher i Capital One. Sen spelar vi mot West Ham borta. Det ska vi nog inte ha några problem med. Swansea borta. Ingen lätt historia, men det ska vi nog kunna göra en skillnad då. Och sen så blir det liksom ett månadsbryt där. Nej, gött. Hoppas ni inte har glömt bort mig. Det har tagit några dagar, men kul att ni är tillbaka. Ni som sitter och lyssnar, vad roligt. Övertänd, som vanligt. Hostan är borta. Det kommer lite grann sådär. När man snackar lite för mycket, det blir lite för torrt. Då kommer en host, men sjukdomshostan är borta. Det är gött. Tills nästa gång. Ska vi ha något uppdrag till er? Nej, vi skiter i det. Satt och fnulla på det förut. Tänkte man ha någonting att jobba med mellan klippen. Vi skiter i det, lite löjligt. Tills nästa gång får ni ha det jättebra. Puss och kram. Vi ses då. Hej.